Hej Håkan, var är du någonstans nu? Nu är jag i Uttendorf. Uttendorf, var ligger det då? Jag lägger 140 mil hemifrån. Jaha, ja, det är lite borta för Svenljunga då? Ja, ungefär. Ja, ja. Och vad ska du göra här då? Allt utom att åka skidor. Allt utom att åka skidor, ja. Ja, men det låter spännande. Vi ser fram emot nya rapporter om detta under veckan. Ja, det så trevligt. Och här har vi resten av gänget, eller delar av gänget som är med här på resan. Jag får filma lite här i hela lokalen så vi ser vad det är för några filurer som är med här. Här sitter det massa löst folk här som är med. De äter för fullt, så de har fullt upp att göra. Det sitter ett gäng till här, och här har vi till och med gäster som kommer ända från Kanada, minsann. Det är helt otroligt egentligen. Ja. Ja, då är vi ute på vandring här, och här kommer ett helt gäng och gående här. Glada motionärer. Jag vill se, det är ett helt drös med folk som är ute och går här. Det blir spännande. Hej på er. Vad ska ni göra? Ska ni ut och gå? Vad säger du, Thomas? Känns det bra? Ja, du kan tänka. Det blir fantastiskt. Är det hyggligt väder, eller vad tycker du? Ja, det kan inte bli bättre, tycker jag. Nej. Ja, men då kör vi. Absolut. Ja, då har vi gått en liten bit här, och här nere vid den här bevattningssjön. Och där uppe har vi då liften vi kom till. Eller kom upp med. Och nu går vi här. Och vi ska njuta av de här vyerna. Här ska vi se oss omkring. Och här har vi alla bergen, och här kommer ett par glada vandrare. Ja, det går fint. Det går fint. Sen går man på stå upp och pinka ner då. Vad ska du göra här, Håkan, förutom att pinka? Vandra. Vandra, det är bra. Det är bra. Ja, här är fint här. Och där fick du en fin plats. Det är nästan ut som en tennisdomare. Ja, då har vi gått en liten bit här, och här nere vid den här bevattningssjön. Och där uppe har vi då liften vi kom till, eller kom upp med. Och nu går vi här, och vi ska njuta av de här vyerna. Här ska vi se oss omkring. Och här har vi alla bergen, och här kommer ett par glada vandrare. Ja, det går fint. Det går fint. Sen går man på stå upp och pinka ner då. Vad ska du göra här, Håkan, förutom att pinka? Vandra. Vandra, det är bra. Det är bra. Ja, här är fint här. Och där fick du en fin plats. Det är nästan ut som en tennisdomare. Ja, nu är vi snart framme vid vårat mål. Vi har stannat här och tar lite paus. Jag var lite uppför här så att anhämningen blir lite tyngre. Vi blickar över här. Bortåt här har vi då Kitzbühel, den kända skidorten. Och sen har vi lite glada resenärer här som har kämpat på. Nu blir det snart belöning i form av en liten gulaschsoppa eller någonting. Ja, då är vi framme vid vårat mål här och sitter här och ska äta lite god lunch. Här sitter några stycken glada resenärer här. Jag sitter och väntar här, de har beställt mat. Thomas, har du beställt mat också? Ja, det blir gulaschsoppa. Gulaschsoppa, ja, det är det. Det är det enda som gäller här. Ja, jag tycker det. Ja. Det är samma här, det blev en gulaschsoppa. Och det ser väl ganska hyggligt fortfarande ut med vädret här. Vi får vara ganska nöjda med denna dagen. Det kommer mera rapporter framöver. Ja, nu är vi på väg här uppe i bergen, och här har vi en gång till då Grossglockner i bakgrunden där längst borta. Vi har vårt mål och restaurangen som vi ska gå till, där det går lite upp och ner här. Och där borta har vi dalgången och kan skymta Uttendorf längst bort här. Och sen har vi då den här dalgången och bergen bort mot Kitzbühel och alltihopa det här. Och fantastiska vyer. Jättefint väder har vi, fantastiskt tur med vädret. Och här har vi några av de glada resenärerna som är ute och vandrar. Tyckte ni det här var trevligt? Fantastisk dag och fantastiskt väder. Inte minst att få se hela den här alla bergskedjorna när de är som allra bäst. Vi har nästan ingen dimma idag. Det är helt fantastiskt.
Jag har hört det första gången jag besöker detta tillfälle, men jag har hört att det är en av de finaste dagar vi kan få här nere i Österrike. Ja, det är faktiskt så. Det är sällan det är så här bra sikt som det är idag. Klart och fint väder kan det vara, men många gånger kan det vara lite disigt och då ser man det inte så lika tydligt som man gör idag. Så att ibland som vi såg Grossglockner innan, det är inte alltid man ser den. Så att ja, vi får vara nöjda med den här dagen. Det som flickan sa, man får tacksam för det man får. Här kommer ett par vandrare som är på väg upp för den här backen. Hur känns det? Är det jobbigt? Det är rätt så tufft just nu. Ja. Lättast slå. Men det väntar en belöning där uppe. Åh, tack snälla. I restaurangen. Det väntar jag på. Ja, kan man få. Tack snälla. Här är vi på väg upp här. Ska vi en bit uppåt här. Där är sista biten upp här nu. Men det kommer att gå. Alla har överlevt hittills. Ja, nu har vi kommit upp tillbaka på där vi startade våran vandring. Här kommer ett par av vandrarna tillbaka. Aina och hennes dotter Sandra kommer där nere. Men här har vi några som redan har lyckats att ta sig hit här. Och har vi haft en bra dag här uppe i bergen? Underbart. Det känns bra. Ja. Väldigt fint väder. Och så är det ju Grossglockner så tydligt här. Ja. Kossor och byer och god mat. Och... Det känns rätt så uthärdligt livet här då. Ja, rätt så. Ja. Det kunde varit värre. Det kunde det. Och hur mår vi här då? Här har vi Eva som har varit här några gånger. Ja, det är ju sjunde gången. Och här hände ju en lite olycka för några år sedan, men nu har du hållit dig på benen. Nu har jag hållit mig på benen, ja. Och det känns bra. Helt underbart. Ja, det är bra. Jag njuter lika mycket varje gång. Ja. Och nu ska vi samla ihop gänget här och sen ska vi ta oss ner i liften här och så ska vi åka tillbaka till hotellet kanske och bada, ha lite skönt innan det blir middag ikväll. Ja, då är vi vid fågeluppvisningen. Högt där uppe i berget, där ser vi ingången till isgrottan. Här kommer det lite löst folk, vi väntar nu på att fågeluppvisningen ska starta. Och vi är här på en värfen. Och här börjar folk bänka sig nu för att få se på fågelshowen. Och här är dalgången och där går motorvägen som vi kör dit. Hej! Ja, vad ska vi göra här då? Vi ska titta på mäktiga fåglar. Ja, vad kommer de att göra? De kommer att flyga runt och äta mat. Ja, trevligt. Please stay on your place, don't walk around. Take care of all your personal belongings. We hope you enjoy the show and wish you a nice day. So typische Falken, was sind eigentlich Falken? Man spricht ja von Falknerei. Man spricht natürlich, dieses Wort Falknerei meint man, ein Überbegriff. Jede Falke, die man zur Jagd verwenden kann, die man fliegen lassen kann. Ja, Åke, nu har vi varit på fågeluppvisning och nu ska vi ha äta. Vad har du på tallriken? Får jag visa det? Jag får gärna visa. Titta där. Det är en fantastisk fisk. En tonfisksallad. Ja, här sitter gänget och är hungriga nu och vi skyddade för fåglarna här under tak. Så vi ska nog klara oss. Das enorme Tempo, die Schnelligkeit, alles zeichnet einen Falken aus und es ist ja nicht selbstverständlich. Dass er mitfliegt. Man nennt die ganze Geschichte Federspielarbeit. Jeder Zug, den Falken den da vorgibt, hat eine Bedeutung.
viele Kleinigkeiten, viele Reglemaser, das ganze Handling, das sind ja Wildtiere, scheue Vögel, man kann ihn da nicht zurechtweisen, man kann keinen Druck anwenden. Jaha, då står jag här med ett gäng förväntansfulla resenärer som hade tänkt åka upp på Schaffberg. Och vad säger du, Ulf? Vad förväntar du dig av den här turen? Ja, en trevlig tur på järnbanan. Ja. Fin utsikt. Fin utsikt, ja, men det... Det vågar jag nog lova att det blir. Ja, en god öl kan du också lova. Det är säkra kort alltihopa. Och här kommer tåget. Nu var det inget ånglok den här gången, det var en del dieseldrivna sådana här också. Så det kan vara både och man får åka med. Ja, nu ska vi snart sätta oss på tåget. Hej, nu är vi på väg upp till Schaffberg. Ja. Vad ska vi göra där? Ja, då ska vi titta på utsikten och vad är det mysigt. Ja, det är bra. Vad säger du Bernt, ska det bli spännande? Ja. Nu har vi en till som vill åka upp. Blir det en gulaschsoppa där uppe i restaurangen? Ja. Men det går att äta varje dag. Vi får se. Ja. Här sitter vi i alla fall på väg uppåt. Hej Göran, var är vi nu någonstans? Ja, vi är på toppen av ett högt berg. Ett jävla högt berg. Och vad heter det då? Heter det något berget? Ja, det gör det säkert, men det har jag glömt. Det heter Schaffberg. Schaffberg? Ja, och det är vid Sankt Wolfgang. Och här nere har vi sjön. Och där kom precis upp ett ångtåg, ångloksdrivet tåg, upp till stationen. Jag vet inte om det kommer att höras här på filmen. Ljudet, och här sitter folk på serveringen och har det skönt. Och sen är det de här vyerna nu då som vi ska... Så vi ska avnjuta här till fullo. Väldigt vackra vyer runt omkring hela vägen här så. Det är det som gäller nu. Ja, här har vi en klippa som folk är ute och tittar på. Lite fräckt. Och sen har vi då en fin sjö här nere. Hej, här kommer en glad resenär, hoppas jag. Helt underbart här uppe, så mycket man kan se. Var det vackert? Mycket vackert. Vi får se. Vi får se om de som tittar på detta kan hålla med om detta. Jag tar en liten panoramakörning här. Här har vi de här sjöarna, det här sjösystemet som finns här i den här landsändan. Salzkammergut. Och nu ska vi snart gå och titta på Himmelsporten som ligger längre ner här. Väldigt fin vy här. Ja, då är jag här alltså vid det här stället som man kallar för Himmelsporten. Från det här huset som man ser här är det sedan 1200 meter rakt ner till underliggande mark här. Det här sjön vi ser nu heter Monse. Och jag visade film. En sjö innan när det kommer här, det är Attersee, den största av de här sjöarna här i det här sjösystemet kring Salzkammergut. Och sen blir det slättland österut och mot Wien och det området. Men här, så här slutar egentligen bergen. Men visst är det vidunderligt vackert det här. Helt fantastiska vyer. Och sedan har vi då nedanför oss här sedan då Sankt Wolfgang. Ja, nu står jag här vid Himmelsporten på Schaffberg. Och det säger de att det är porten till himlen här. Och det kanske man kan tycka när man ser de här fina vyerna. Visst är det vackert. Ja, då är vi alltså här nedanför Himmelsporten. Jag filmar här bara för att få med den här skylten, så som man ser det, 1783 meter befinner jag oss på. Och ja, vyerna
är bedårande. Och här nere står sedan tågen som vi ska åka med. Ja, här kommer några glada vandrare. Var har ni varit nu någonstans? Himmelsporten. Himmelsporten. Bara så fint. Ja, var det fint där? Absolut. Härligt. Idag. Ja. För länge. Ja, vi är på väg här nere mot tåget. Ska åka ner igen nu till Sankt Wolfgang och titta lite i stan. Det blir kanske lite shopping. Kanske lite fika. Det är säkert en och annan som tänker ta sig en glass. Sen har Göran ett speciellt ärende, men det kan vi titta på sen. Ja, då är vi nere vid strandpromenaden här i Sankt Wolfgang. Och framför oss har vi då byn, kyrkan, värdshuset, Vita Hästen och så vidare. Och sen sjön här då, där folk är ute på båtar och paddlar på brädor och allt vad de gör. Och står här och myser rent allmänt. Och här kommer det glada resenärer vandrande som har varit med oss. Och då har vi varit uppe på Schaffberg och haft det mysigt. Nu ska de in och våldigaste stan. Ja, då är vi i Sankt Wolfgang vid hotellet Vita Hästen. Am Weißes Rössel. Det är det här kända från operetten. Vita Hästen, den har vi där också. Och här har vi kyrkan. Och lite fina hus och miljöer här i stan. Ja, nu har vi ska vi strax lämna Sankt Wolfgang. Bussen står igång för kylning. Och gästerna kommer snart här. Och här nere har vi sjön. Ja, då är vi på väg alltså upp mot Grossglockner. Vi har stannat efter vägen här nu och låta resenärerna få gå ut och titta lite grann och se sig omkring. Se hur det ser ut. Och vi får väl nästan säga att vi hade tur med vädret idag. Det ser väl rätt så hyggligt ut det här. Vi ska ta och gå runt ut och titta lite grann mera här sen så småningom. Ja, då är vi här så här uppe vid på vägen upp mot Grossglockner. Här är vägen upp. Här har vi lite höga berg med snö, glaciär delar på. Bilar, cyklister och bussar och andra är på väg uppåt. Ska ses om på höjderna. Och vi ska högre upp. Här står Frida och kollar. Vad säger du Frida, var det fint detta? Ja, det tycker jag. Det blir bra. Det var godkänt. Det var godkänt? Ja. Och vi har bara börjat än. Så vi ska högre upp och se mera. Ja, här har vi alltså toppen på Grossglockner. Jag andas lite tungt nu för jag har gått uppåt här på 2500 meters höjd. Går lite tungt att andas här. Men så ser det ut. Har vi lite glaciär och vägen uppåt. Och sen har vi en belöning som väntar där. Strax kan man få sig något gott. Och så ska vi njuta av vyerna här för fullt. Jag tror inte det blir snöbollskrig på glaciären, men kanske något annat. Ja, nu är det lite filmning av alpblomster av olika slag. Det växer lite fint här i slänten. En del av blommorna har ju redan blommat över, men på så här hög höjd så är de fortfarande kvar. Och nu har det alltså då blivit lite mera moln kring toppen på Grossglockner, så ser man det inte längre, men kanske blåser undan. Ja, då står jag här vid så långt bort man kan komma i stort sett. Här har vi glaciären och Grossglockner ligger nu då insvept i moln som den oftast gör fram på dagen. Men ja, och här är glaciären och uppåt. Hej på dig Johnny. Trevligt här på fjällen. Ja.
väldigt trevligt. Var har du varit någonstans idag? Jag har varit väldigt högt. Ja, och vad heter det där? 2000 Glockner. Grossglockner kanske? Grossglockner, ja. Ja. Nu är vi på väg därifrån och har stannat här och tittar lite grann på vyerna här. Och det är ju som sagt att det är väldigt mäktiga vyer. Det är både högt och lågt på en gång. Och glaciärer och smältvatten som rinner ut med bergssidorna och ner i dalen här. Här har det väl runnit mycket mera tidigare. Men nu är det ju i augusti så att då var det mesta som ska smält bort. Så nu är vi på väg härifrån. Vad säger du Rolf? Vad ska du göra nu? Ja, nu ska vi åka en jättehiss upp flera hundra meter. Oj, oj, oj. Är det det som låter nu? Det låter jag. Är det upp där vi ska nu då? Jajamän. Åh, herregud. Hur ska detta gå? Det är för tungt. Vi hoppas att det kommer gå bra. Ja. Spännande. Vad säger du Veronica? Är du... Är det kittlar i magen? Nej, faktiskt inte. Jag har gjort detta ett antal gånger nu. Ja. Det är bara roligt. Ja, och nu åker vi. Far vi uppåt här. Och så tittar vi lite neråt här så kan vi då se att vi beger oss ner. Åker med liften upp här. Häftigt. Ja, det var det. Ja, nu åker vi buss. Det går undan här i svängarna kan jag säga. Helsike vad det går. Här. Det går som hejsan. Vad säger du Eva-Lotte? Känns det tryggt att åka med bussen när det går så här? Ja, jag har Raffe bredvid mig. Ja, det är bra. Det är väl tur kanske. En stadig hand. Ja, då har vi hamnat på övre kraftverksdammen här i Kaprun. Och nu ska vi gå på muren som är 117 meter hög. Och här har vi den nedre dammen. Där nere vi ser, där släppte vi av ett gäng som ska vandra hit upp. De kommer nog vara trötta när de kommer upp, men de har valt detta själva så att det får väl bli så. Annars här ser det fint ut. Och vi har här uppe kan vi då se snö och isklädda toppar, glaciär.
Och vi hoppas få en fin dag här. Ja, här kommer några av våra glada vandrare. De har klarat det. Vi får se hur långt de andra har kvar. Vi får se. Ja, då står vi här nu uppe på Kaprun vid dammarna här. Och nu har det åskat och det har regnat. Vi väntar på att få åka ner. Det har... var lite dåligt väder en stund. Nu ser det bra ut igen. Men det kommer nog mera senare här skulle jag tro. Så att vi väntar på att få åka ner härifrån. Men jag tror att alla har fått sig en upplevelse här i alla fall. De som promenerade hit upp till dammarna har också kommit hit torrskodda. Så att alla är mätta och glada. Så det ser bra ut. Ja, nu står vi här i Kaprunbergen och väntar på att få åka ner. Och vad ska vi åka ner med då? Jo, det ska vi alldeles strax här. Då kommer det en liten sak här nere åkande upp på bergssidan. En stor hiss eller plattform som man drar med linor ungefär som en hiss. Där ska vi åka. Och där ska vi åka strax. Ja, här kommer då plattformen farande. Och... nu ska vi snart gå in i den här. Här ska vi åka. Här står ett gäng som är på väg uppåt och vi ska snart åka ner. Så här transporterar vi oss. Så ser det ut här. Ja, nu är vi på väg ner med hissen här. Vi är på väg ner för bergssidan här och... så här ser det ut uppåt, men vi åker neråt stadigt här. Det går fint. Vi går som på väls. Ja, jag ville bara filma lite märkskylten eller dataplåten här för den här hissen. Alltså det lyfter 431 meter. Jag såg att det var två motorer på 500 kilowatt styck. Så det är ganska mycket effekt som går åt för att dra den uppåt. Går åt mycket energi, men de har ju gott om det här i kraftstationernas närhet. Nu är det hemresa. Det är sista natten med gänget. Vi håller på. Vi är i Tyskland nu utanför Berlin. Och vi är på vårt övernattningshotell här. Och här sitter hela gänget nu, har ätit middag och mår bra. Ja, det är lite oväsen här. De har ljuddämparna gått sönder när de har druckit ett par öl. Men trevligt har vi.